Och nu till veckans blåsning när nätet drog gammalmedierna vid näsan. Det började med en vit lögn för att få den här låten av Deftones spelad i P4 Värmland. Och det slutade med att morgonprogrammet blev lurat hela vägen upp på läktaren av webbforumet Flashback och en falsk bergsbestigare i Kathmandu. Vad är det heter, morgonprogrammet? Morgonradion. Morgonradion. Kanalchefen Ulla Valdén berättar om mejlet som kom in till redaktionen tidigare i veckan. Det allra första tipset om att det fanns värmlänningar i Kathmandu som var på väg upp på Everest var ju inlindat i en musikönskning. För att öka chansen att få låten spelad hade brevskrivaren lagt till en liten lögn. Låten var en hälsning till tre kompisar som skulle bestiga världens högsta berg, Mount Everest, den 2 september. Det visade sig att betet var mer aptitligt än vad brevskrivaren räknat med. För snart mejlade redaktionen tillbaka. De ville ha telefonnumret till de värmländska gossarna som var på väg mot världens tak. Den vita lögnen hade börjat växa. Och klockan 16.03 i onsdags dök en fråga upp på webbforumet Flashback. Någon som vill showa i svensk radio. Vid 17:30 på kvällen, 1,5 timme senare, var rollbesättningen klar. Användaren Hail to the King skrev, I will do it. Och nästa morgon var det dags. Och vi har fått kontakt. Så gjorde morgonradion en intervju. Och sen har vi med oss Leonard Johansson. Med en kille som de trodde befann sig i Kathmandu. Hallå? Hej. Hej, det är lite fördröjning. Vart är du någonstans? Kathmandu i Nepal. Och kan du beskriva, det är direktsändning nu här så att du vet. Ja. Mm. Kan du beskriva vad du ser runt omkring dig? Folk, mycket folk. Mycket trasigt här. Jag skulle säga att städerna är inte så där jättefina, men det har ändå sin charm på något sätt. Men det står på hemsidan att ni ska bli lite mer skeptiska. Ja. Om en story verkar liksom lite för bra. Det finns ju ett tidigare exempel här med en runsten som var till salu, som ni också har berättat om i tidigare program. Det är klart kan man säga att ja, men det är en story som är lite för bra. Vad är det ni håller på? Vad är det ni förbereder just nu inför bestigningen? Vi ska senare vidare norrut. Och då ska vi få tag på Sherpa-folket som kommer att hjälpa oss upp. Mm. Och hur får man tag på dem då? Ja, de bor där i byar omkring där. Ska vi ha lyssnarkontakt, ska vi ha en flödande radio, ska vi ha en öppenhet, så kan vi inte till 100% gardera oss. Tack så mycket. Bra, tack vi ska du ha för att du var med. Hej då. Hej då. På redaktionen förstod man inte vad som hade hänt förrän nästa morgon. Då hade bluffen blivit ett av de hetaste ämnena på Flashback och sociala medieproffset Emanuel Karlsten hade skrivit om det på sin blogg. Kanalchefen Ulla Valdén har suttit och läst diskussionerna på Flashback om önskelögnen som blev en blåsning. Vad jag funderar på är just liksom om det också finns ett någon slags perspektiv av att vi ska blåsa dem för att de tillhör liksom det etablissemanget. Gör ni något fel där? Ja, jag tror att det är ofrånkomligt så att gammal medias ansvarstagande kring till exempel namnpublicering och så som ju inte finns på nätet. Att det har väckt en känsla tror jag av att media inte berättar hela sanningen. Det finns någon slags särskild glädje i att blåsa det som man uppfattar som journalister då. Tycker du, finns det någonting som är roligt med det där? Kan du uppskatta liksom humorn i det? Ja, det kan jag säkert. Jag har ju lyssnat på Kalle Sändare. Men det är ju inte så kul att bli dragen vid näsan som att höra någon bli dragen vid näsan. Sist Ulla Valdén, kanalchef för Sveriges Radio Värmland. Reporter var Erik Hedkärn.